Vår process kräver ju väldigt många tunga lyft, varje produktionspass. Lyfthjälpmedel skonar ju både våra medarbetare och till viss del godset. Så det är en enorm tillgång. Mitt namn är Jonathan Floss. Jag jobbar som underhållstekniker här på Postnord, Torsvik, Jönköping. Vart på Postnord i 10 år, började på golvet och nu när jag jobbar som underhållstekniker. Vi använder lyfthjälpmedel egentligen till alla delar av produktionen där vi har tunga lyft. Vi har ju dels en parcellyft som sitter på transportbandet. Vi har ett par takhängda som vi använder till pallar. Och sen har vi en variant som sitter på en station för otympligt gods. Jag upplever att det blir ett bättre flöde på produktionen när man använder lyfthjälpmedel. Vakuumlyftarna hjälper till att det blir lagom avstånd på paketen upp på banden, även i nästa led. Så det gynnar alla. Jag minns ju själv när jag stod och tömde paket ur lastbärare. Det är ju stor skillnad när man använder vakuumlyft just för axlar och armar. Man orkar mer, man är piggare vid passets slut. Vi har haft produkter från TAWI i snart 10 år. Det viktiga för vår del är att den ska vara lätt att använda, den ska vara säker att använda och att så många som möjligt av personalen använder lyfthjälpmedel som finns tillgängliga. Produkterna vi har från TAWI är ju väldigt hållbara. De få gånger det har hänt att vi behöver reparera någonting så går det också väldigt snabbt. Det jag tycker är bäst med TAWIs produkter är att de är väldigt lätta att använda. De är säkra, de underlättar arbetet och de sparar på kroppen.